Bye! Det största äventyret känns som ett litet ord. Det är en rejäl genomkörare. Alltså efter en sån här tävling vet man att man lever. Det är väldigt extremt, så det är svårt att bara packa ryggsäcken och ut och köra, utan det krävs ju många hårda träningstimmar innan man kan åka iväg på ett sånt här projekt. Det är världens mest komplexa och utmanande konditionsidrott i den form det är. Det är ju djungel, det är Amazonas, det är lera, varmt, fuktigt. Den största faran anser jag nog är alla smådjur som man inte har koll på om man ska simma genom vattendrag och... Ja, krokodiler, det stod ju något av de här informationsbreven vi fick att ja, men krokodilerna, man kan se dem som hundar. Det är lite svårt att se att man bara, ja, men känner hunden. Det spelar ingen roll var någonstans man lägger en tävling. Skulle jag lägga en tävling utanför min dörr här så skulle det vara faktorer som vi måste hantera där också. Dock kanske inte är så mycket krokodiler i sjön, men det är väldigt kallt istället, så då får man ju hantera det problemet. Listan på vad som kan gå fel är otroligt lång. Och de lagen som kan hantera det bäst, det är de som kommer, ja, det är de som placerar sig bäst helt enkelt. Och 3 kilo är ganska mycket utrustning. Ja, visst. Vi brukar alltid liksom ändå ligga precis på gränsen. Och här kommer jag, och då är de där 3 kilo kan ju vara... värt. Ska vi skaffa nya väskor eller ska vi ha? Ja. De svarta är också ganska tunga. Det där sociala experimentet som ändå är inblandat i det här. Vi är ändå 4 stycken som ska ta sig från start till mål tillsammans. Du kan ju inte bara fokusera på dig när det egentligen är gruppen eller patrullen som ska framåt. Visst, du måste ju ta hand om dig själv, det är grunden. Men sen måste du ju se till att ja, men gruppmedlemmarna också gör det. Hela laget och teamet är en del av Försvarsmaktens FM Elite-projekt som syftar till att kombinera en yrkeskarriär med elitidrott. Och jag hoppas ju verkligen att jag kan visa att det jag har lärt mig i Försvarsmakten är något som jag kan ta med mig och ha nytta av just i den här idrotten. Så, kom så går vi. Vad händer? En normal dag för mig ser ut som att jag lämnar barnen på dagis. Springer och säger hej. Efter att jag lämnar dem så drar jag ut och tränar. Och sen så jobbar jag på eftermiddagen. Det är ganska inrutat liv i vissa perioder där man måste försöka få in 2 pass om dagen och ändå hinna med att arbeta och vara med familjen. År 2000 körde jag min första tävling. Jag har fortfarande mitt diplom hänger här på väggen. Som en liksom påminnelse var allt början någonstans. Under årens lopp så har väl jag kunnat tagit en större och större roll i de lagarna jag har varit med om. Och nu som är som lagkapten och den som ska försöka hålla ihop allting och ta de viktiga taktiska besluten. Färdiga. På. Klart. 1:36:09. Jag tror att vår styrka som lag är att vi är extremt jämna på alla grenar. Det tillsammans med en bra taktik tror jag gör att vi kan komma ganska långt. Men vi har satt ett gemensamt mål på att vi kommer 5:a och det är väldigt högt. Och gör vi allting perfekt, kämpar jättebra och blir 5:a så kommer jag vara extremt nöjd. Ja, det kommer nog bli det hårdaste tävlingen jag någonsin varit med om. Där ligger Jons hög, min hög, Emils hög, Johans hög. Det är inte aktuellt att bryta för att någon får ett skavsår eller för att någon går och kräks.